Så noll solos och okay, då kommer vi till 8 duos. Kolla på min stream så ska du få se. Nej, det har den inte. Prank. Kolla, min längsta sniper med hunting, det är 283 meter. Det är bara för jag är kung med hunting. Till kolla du på min live nu så kan du få se om jag kan bevisa hur många wins jag har. Tio. Ja, det är stack. Okej. Okay. Ah. Alltså jag har kommit topp 10 solo 75 gånger. 8 duo. 6 squad. Bevisa det. Ja. Jag vet. Jag sa att jag skulle bevisa hur lång, alltså hur långt jag. Varför kan jag inte veta att du game mode is. Jag kan bara svara för squad sniper duo. Okej, då kör vi det. Mm, 50-50 kör vi. Nej. Hur? Mm, ja, tyvärr. Varför kan ni inte trycka ready? Jag trycker ready så är det I'm ready på rund. Nu händer det. Ja. Ja. Ja, man får XP av det. Ja, men man vill ju ha färger på Omega också. Nej. Vi bara spelar det för typ så här kul vinster. 80. Mm. Jag är 65. Solen där. Åh nej, och så är stormen, alltså ringen så långt borta. Okej, okay, jag får landa till där. Vad sa du? Ja.
så där faktiskt. Jag har inte använt det, fast jag har sett dig använda det. Jag är två hauntings, en blå och en grön. Du behöver challenge. Men Tio, jag har en SMG till dig. Ja. Tail, Flash och det stället bredvid Flash. Och någon där. Ja. Ja. Det gör jag också.
Nej. Skott till mig. Jag har bara 5. Okej. Ja. Jag har levlar. Jag tror det är mina tires. Headshot. Han har bara 20 HP. Oh my god. Oh my god. Launchpad vid dem. Måste bara ha shotgunskott. Oh my god, knock! Knock så himla snyggt. Jag också. Jag får se. Nej, alltså, åh, vad de ska vara tråkiga. Ja. Men att vi är på doms sida och försöker göra så mycket som helst. Där var jag.
Jag dödade med rocket launcher. No scope, no haunting. Din mössa är gul, rosa typ. Just nu. Ja men just nu så är den gul rosa. Jag ska bara köra random lite snabbt. Despacito, pasa de esto despacito. Despacito. Vad ska vi droppa? Whiskey, okej. Nej, jag droppar whiskey. Det var den här som femna sjungde i bättre avslutningen. Carson TV. When is the giveaway and how do I enter? Senare om ju. Wish that I could stay forever this year.
artist. Han artisten sjunger aldrig. Så du ser ut, Smiley. Hej, nu kör vi fullskåd. Varför? Vi kan vänta på det denna matchen när vi har dött. God. Han finns som en rocket launcher. Nej. Det tar 96. Ja, eller det kan man.
Ja. Milo, kan du joina oss? Milo, joina oss. Ja. Som gjorde vad då? Som gjorde vad då? Jag pratar inte. Ja. Ja. Nej, du är för bra. Men jag knockar ju han och så finishar man dig. Jag måste bara sticka i. Alltså, oh my god, alla måste komma till mig. Theo, kom och reviva mig. Jag gömmer mig här uppe. Jag skulle gömma mig. Men jag har shield, Milo. Jag har en till skildträ till här. Avskott, jag har bara 7. För att du är död. Jag
Nej, jag kan säga ett fel. Här ligger light bullets, Milo. Jag har med skills. 2. Jag var nära på att rädda Milos liv. Och så kom en till. Så var det heavy, jag fick båda bar. Oh, tack. Vad ser man assister? Vilket sönder är glassbilen? Ja. Ja, jag vet. För det finns en kista här under. Tusen. Varför? Ja, men du kan kolla min live som jag gör just nu. Man skit i. Jo, det kommer bra. Ja. Alltså den är snart sönder. Ja. Ja. Inte du till, för du kom jättesent. Det är jag och Emil som är högt till mesta. Det är inte... Den är snart sönder. Den har bara 30 000 HP. Ja. Tänk så får man VIP också av att trycka sönder hela denna. Det vore vara sjukt. Men det kanske var länge sedan. Okej.
Jag börjar få ont i mitt finger. Den är inte mycket kvar nu. Jag fick en metall. Fyra, tre, två, ett. Bam! Jag fick nej! Nej, det var Milo. Jag har aldrig haft den. Vänta, ge den till Jams. Har du Rocket Launcher Milo? Rocket raidar mig. Au. Alltså, åh, vad de ska vara tråkiga och finishinga. Jag fick noll assisten. Revives, noll hits. Headshots. Det är ju buggat fast. Jag är ett slider. Nej. Nej. Min kompis spöke. Men det, han är ett spöke, så han syns inte. Jag. Det är jag. Vi är lika ög. Vad sa du? Ja. Jag kan fan ha lagt med mig detta lag i mig.
$7 fries. Now we can wake up in the pumpkin alive. Now we can make it back to Georgia twice. Happiness, now made it clear. That made me happiest. Happiness, it made me happiest. Hörran. Åh, jag måste ha dem. We're just friends. You did a no-scope. SMG 2 pumps.
Oh, där var pros. Ja. Jo. Han körde säkert dubbelpump som jag. Tillbaka. Milo. Milo, jag är inne i ditt party. Ja. Edwin, leva match. Milo var inte med. I'm trying to
Jag hör inte dig. Jag hör dig skitdåligt, Milo. Inte jag heller. Här är skottsmulor till bursten. Här är shotgun, jag menar årskottsmulor. Thank you. Ja, det gör vi. Nu. Heter du Lama? Lama. Vänta, är du nattmataren? Men, jag vill också ha lite udon. Men sluta på riktigt. Inte bara Oram. Vi behöver material. Edvin, material. Så. Hur mycket fick du, Milo? Hur mycket fick du, Milo? Vi kan la ha 100 var. Det där är faktiskt min blod, Edwin. För jag knockar hon. Ja. Jag har det jättedåligt med då. Inte heller bra. Ja. Inte så bra. Har du min bandage? Nej, jag tar den. Work.
jag hör dig skit och alltså, jag hör båda er ingenting. Någon skjuter. Alltså Edvin! Jag finner sig imorgon. Mm-hmm.
träffad eller? Nej, det var damage. Bra.
Patrick Reddy. Vad är för ryggsäck du har? En blockbuster. Vad som vill droppa? Nej, jag vet inte vad tycker du? Shifty tilted. Det vet jag, jag vet inte. Vilket tar du? Salty. Mm, salty. Jag kommer. Det är något inte det här. Så jag är bara så här. Det står han. Han är säkert vapen. Det är inte jag. Ja, det är han. Jag kom. Jag har bandage till dig. Jag har bandage. Han har inte alls vapen. Har han vapen? Nej, han har klingor. Han dödade mig och sig själv. Han hade haunting. Foten ligger ute. Jag ska låta han döda mig. Nej, han dödde sig själv och mig. Spring in i det här så för här var det någon. Eller så är jag bara så här nu. Oj, haunting.